Oliver Sävström från Hässleholms IF, vinnare i pojke 14-klassen. Hur känns det? Ja, det känns riktigt bra. Vad avgjorde finalen, tror du? Ja, att vi kämpade till slutet. Ja. Hur är det att möta sina egna lagkompisar när man har spelat mot alla andra lag hela dagen? Det är lite speciellt. På vilket sätt då? Är man lite snällare i närkamperna då, eller? Nej, jag skulle säga att man är lite hårdare. Typ. Jaså? Okej. Vi sätter dem på plats. Hur gör ni när ni delar upp lag så här? Lottar ni eller blir det liksom slumpartat så där? Ja, det har jag ingen aning. Det blev en slump. Ja. För det är två väldigt jämna lag i alla fall. Ja. Mm. Vad är det bästa med att lira på beachen här annars, tycker du? Förutom att vinna guldmedaljer då? Det är hur speciellt det är. Det är inte som gräs. Nej. Så det är, om man får verkligen kämpa, det är, bollen kan komma var som helst. Det är ganska god träning, va? Man får mjölksyra efter 2 minuter sådär. Ja. Och då krävs det bra grundkondition. Ja. Så det är ganska bra träning för resten av säsongen, tänker jag. Ja, det är bra. Hur ofta har du varit här på Åhus Beach? Nu har det varit pandemi i 2 år. Har ni varit här tidigare? Ja, vi har varit här tidigare, vad jag minns. Mm. Och du planerar att komma tillbaka så länge du orkar och kan, misstänker jag. Ja, det är riktigt kul. Om 5 år, när du är nästan lika gammal som mig, ja. Vart är du någonstans i din fotbollskarriär då? Spelar du i Division 1 med Hässleholms IF eller med IFK Hässleholm, eller vad tänker du? Ja, England. I England? Ja. Okej, vilket lag då? Liverpool. Liverpool! Och vilken position? CM. Vad heter det? CM, inom mitt. Ja, såklart. Styr och ställer i Liverpool i framtiden. Allting börjar det här på Åbeachen i Åhus. Remember that. Lycka till framöver. Tack så mycket. Bakom oss spelas A-finalen för pojkar 14. Och det är Hässleholms IF. 2 lag, båda är med. Och här står Dan Olofsson som är utvecklingsansvarig i Hässleholms IF. För det första, berätta om den rollen. Vad betyder det egentligen? Egentligen är väl jag är med A-laget, U19, U17, lite röd tråd och jobbar med den biten. Har lite utbildningar och jobbar med egentligen att vi har startat just med akademi i Hässleholms IF och försöka utveckla ungdomsfotbollen och så. Men en lite mixad roll. Då måste det kännas skönt att ha 2 stycken finallag i Åhus Beach fotboll sådär. Ja, men det är kul. Det är goa killar som jag har följt faktiskt sedan de var 4-5 år. Så att det är jättebra. Berätta om den här gruppen, den här årgången. Vad är det för killar? Hur seriösa är de i sin fotboll och så vidare? Alltså det är ju, vi har ju jobbat rätt så långsiktigt med just teknik och mixade grupper och liksom tänkt att de ska vara som bäst när de är 45. Ja. Nej, men i alla fall att de senare och försöker rulla boll och lira och jobba med de bitarna för att få en långsiktig utveckling. Har det funnits Hässleholms IF tidigare, eller har det varit liksom varje årskurs för sig själv och så det, hoppas man på det bästa? Ja, liksom. Men lite så har det nu varit. Alltså det var att, vi har ju försökt jobba mer med och försöka få samma tänk över hela vägen och ha vårt eget tänk egentligen. Och jag tycker, jag hoppas och tror att man kommer se det framöver också. Hässleholms IF har ju som klubb också i ett A-lagsperspektiv för herrarna tagit steg framåt nästan varje år, nästan sedan din gamla tid. Ja, ja. Och nu knackar de på dörren till Division 1, eller ettans övre som det heter då. Är det en del av helheten här att vi ser Hässleholms IF resa sig? Jag tror det. Jag tror att där finns jättegoda förutsättningar för det. Och även där är det ju ett långsiktigt tänk med att försöka verkligen utveckla och våga spela fotboll och yngre som kommer in och får möjligheter och så. Jag hoppas och tror det. Nu kanske det inte är världens största sportsliga merit att vinna det här ändå än. Men vad betyder det för gruppen och kanske till och med för klubben att ha lag som har dagar på beachen här med föräldrar och ledare och annat löst folk? Jag tror just för gruppen är det helt magiskt. Det har varit jättefina dagar och man känner varandra ännu mer och vi var ner och käkade en glass här innan semifinalerna och liksom bara ha det gött tillsammans. Och kanske inte det viktigaste sportsliga utan bara ha det gött ihop. Ja. Ni verkar ha det gött. Hur går det här ute då? 0-0, va? 2-2. Det är tajt och bra. Det är så det ska vara i final. Ja. Då får du titta på det och så lycka till framöver med den röda tråden eller gröna tråden. Vad den heter. Den heter gröna tråden. Såklart. Hållbara gröna tråden. Hässleholms IF på beachen här i Åhus.